borde vara det dags igen. Bondgäng nummer två. Kepsen kommer gömd i stängd ditt fönster. Lås ditt underlås. Kom in at ya. Helen bajtar mig från kvalet. Dagen har nu kommit och jag sparkar er i magen. Är ni taget? Ja, ni borde veta bättre. För nu ligger ni där på marken och ångrar att ni började reta kepsen. Era röster på mig vill jag hoppa genom fönstret. Hela våken startet jävla kollektiv för fönder. Okej, krokodil, det här är ronden. Ni åker ut för ni mot oss. Det blir nog inget svårt beslut. Du vet vem som glider in i tag team tournament och satta slag mot era huvuden. För det är samma gamla som alltid hamnar på topp. För vad vi än rappade om så fattar vatten fattades någon. För det var det poängen som tappades bort. Krokodilen laget som inte kommer stanna bland dem. Det är ingen idé. Ni får vänta tills dagen då helvetet fryser till is. Den dagen vinner vi le. Filosofi. Medans via ölhattar springer Niklas och Rickard omkring och hotar kids med högafflar. Ingen jävla tomte kan få mig att lämna vit flagg. Det här är pinsamt. Vi kunde lika gärna kört en freestyle. Vi tillhör listan över. Det här är sista tävlingen för Rickard Fröberg. Nu dissar vi er Rickard Fröberg och Niklas Wilén. Ni kommer alltid att vara sämst och ingenting mer. Filosofi. Ni kör med teckenspråk och sträcker upp en mittenfinger. Så nu sitter ni ner innan Nico Kicking klipper till er. Nu ska ni ta det lugnt innan det resulterar i sprickor i era kranium. Det här blir mord på beats. Jag var faktiskt lite orolig innan jag såg att vi mötte krokodil. Jag skänker en blick in i framtiden. Glider runt i parken där sitter Belén och super på en alkisbänk. Är det tragiskt? Men det finns en anledning. En fet jävla internetförlust på samvetet. Jag klickar Rickard på käften tills han blir skitnödig. Är ni krokodil så är jag fucking Steve Irwin. Jävla losers, ni tror att ni bär pistoler. Eran hemsida ser ut att vara hämtad direkt ifrån järnkontoret. Man har ingen chans, man är ingen riktig man. Faktum är att man är ingenting alls. Jag tror ni fattar vad jag vill ha sagt. Man kan inte vara något falt när man glider fram genom Kristinehamn. Ni är de minsta myrorna kring myrstacken. Och Niklas jävla mixning får mina speakers att fly landet. Vem kan det vara som varje dag blir mobbad för att snubben inte visste hur man klippte sina andetag? Jag hörde er rap sen somnade jag. Ni var golvade utav ett bombattentat. Det vi gav den första ronden är klar. Och det vore smart att aldrig komma tillbaka. Oh shit! Akta backa. Wilén glider in i tråden, skryter om att han är packad. Ni har aldrig haft någon chans. Faktum är att kepsen känner att det vore meningsfullt att dissa hela assonans. Kolla Wiléns bild. Det var stunden innan jag gick upp på scen och vände dubbel V upp och ner. Nu var det slut med er. Ni vet one minute man superklarar sig galant med den hundradel. Att ni kommer vinna kommer aldrig hända. Tro mig, ni blir två brända horor efter att jag tänt på Värmlandsskogen. Ni är ökennamn, ni hänger med subban som i sin tur slickar min röv, vilket jag med till er överman. Tag team, vi mördar krok.